videon börjar vill jag bara säga att jag har varit jävligt inaktiv igen. Och jag är fan alltid så inaktiv. Men jag har i alla fall gjort ett typ schema nu. Så nu så kommer det komma upp videos. Jag, okej, nu ser jag det. Jag lovar, det kommer komma upp en video en gång i veckan. Om ni inte gör det, då är jag re, okej. Okay? Det är bara att jag har varit jävla lat. Och jag har bara... Helvete. Men ja, hej då. Kör till en video med Adol. Idag tänkte jag göra en video med Alexander. Hej. Vi tänkte kolla på en gammal sketch som vi gjorde långt, långt tillbaka i tiden, guys. Och kolla vilken jävla studio vi har. Fast egentligen är det bara en vanlig green screen. Men ja, då fattar du det. Vi går tillbaka, vi har två lampor här inne. En green screen. Och en mikrofon här. Och en kamera här. Nice. Och om ni går ner i beskrivningen, då finns det den här videon fast olistad liksom. Så att bara om ni går in på den här videon och går ner på länken kan ni se den. Den försvunnar gitarren. Fin massa. Skådespelare och pop. Alltså, åh, vi brydde oss verkligen inte om kläder. Alltså, jag har på mig ett par gröna byxor och ful jävla tröja. Alexander, han har ju snygga outfit och... Ja, jag har min mössa den. Alltså, jag har kvar den, alltså jag använder den varje dag konstant. Ja, det gör du. Okej. Gitarr här och typ. Jag har aldrig kört det, hur gör man? Jag har inte ens ett sånt spel. Hade du inte? Nej. Hade du bara gitarr? Jag hade bara en gitarr som jag köpte på en loppis. Alltså, fan vad re. Aj! Alltså kolla, det här, när det är så här beep, då är det meningen att det ska vara så här. Alltså att man liksom tar bort ljudet när jag ser själva svordomen. Men jag har försökt att liksom överrösta det här beepet liksom på det jag säger. Så det är så här ashögt, så här eerie typ. Alltså, jävla bra skådespel. Kolla, det kollar du på luften. Men vad gör du nu? Du bara, usch. Men, batteriet är slut nu. Jag kollar in i kameran och kollar dig. Nej, vad gjorde du nu? Amen! Det är mat! Är det mat? Ja, det är mat! Det här var jävligt gott! Det där var så fucking gott! Det var, vi åt det där! Och det var så jävligt gott! Det är jättegott madbröd! Alltså, vad är det jag säger? Jag bara, ja, det är jättegott madbröd! Ja, det är jättegott madbröd! Vad i helvete! Åh, det var samma beep igen! Alltså, jag bara, vad alltså, crazy pete! Och sen var det helvete! Vad? Var är gitarren? Vi måste gå och köpa en ny. Åh, tja! Det är Fredrik! Det är hans brorsa då. Elit har gått ett spel i och så vända upp och så blir det god. Letra Leo. Va? Ja. Vi får kolla på lagret. Så här, kunden föreslår bara, men det här kan vi göra till så det som säljer. Så. Just det, min dörr. Det ser man så jävla bra. Det ser så han är inprittig. Vad kan det vara? Åh, alltså, just det, så här var det ju. Nu. Men. Batteriet är slut nu. Är det mat? Ja, jag tror det. Det är det som jag har kom. Så just det, så här var det ju. Ja, vad nice. Ska det var nice. Ja, det kan man faktiskt göra. Men batteriet är slut. Åh nej, just det här. Vet du? Jag har kommit på en grej. Jag är ju ett uppfinnare. Och så den här och så den här och... Så jag har uppfunnit en grej. Så att man laddas av sig själv. I den här gitarren. Kommer du inte ihåg när jag gjorde det senast? Okej.
Vet du varför Alexander garvar så mycket det? Det var för att han precis innan slut... Vänta, ni kommer få se, kolla, det är så fucking fire. Okej. Okay. Jag ska prova. Det här är fan det bästa bloopersen. Våg. Ja, just det. Jag får prova. Åh, du har satt rekord. Han var slugd. Det är såhär skitarg för att han såg rekordet. Nej, men det där var inte meningen. Han bara skulle ta den så han slog den i huvudet. Och det var därför jag var karma för den. Jätterädd. Kolla, jag har det. No. Vad fan har jag gjort? Det är så jävla kul. Ja. Kolla på ditt jävla tunga. Oj, men det var för videon. Hoppas ni tyckte om det. Vill ha fler när vi reagerar på grejer. Jag kan reagera med någon annan. Så vi gör det. Viggo som har varit med i, han som är i Överlever i skogen. Han och jag har ju massor av sketcher, så de skulle vi kunna kolla på. Det var fint. Vi ska se nästa video så. Hej då!